22:50. Det här handlar om ett berättelse. Det är lång att läsa. Nu skulle vi titta på att vi pratar om Stina och Vilma. Som skulle betala 20 kronor för en kopp kaffe. Och de tyckte det var för dyrt. De kom på att ett halvt kilo kaffe kostar 20 kronor. Och det kan man få 40 koppar kaffe. Så till exempel. Så har vi 20. Dividerat med 40. Det är därför de fick den här då. Kronor per kopp då. 0,5 kronor per kopp egentligen. Och så sa de så här. De har använt den här. Så från 0,5 till 20 så får vi nya värdet. Egentligen som är 20 kronor. Och det gamla värdet som är 0,5 så får vi 40. Kom ihåg att den här är förändringsfaktor. Det här är 40 i decimalform, så om vi tänker på att vi ska omvandla den i 40 menar det. Omvandla den i procent, så vi måste multiplicera den med 100%. Så har vi 4000%. Men det här är förändringsfaktor, det vill säga vi måste få bort. Den har ökat det. Den har ökat med att till 4000. Så vi måste få bort, enligt den vi brukar göra, vi måste få bort den, ja, andelen av gamla priset. Ja, 100% är det ju. Så har vi 3900%. Så, ja, Stina och Vilma hade fel. Det var 400, säger de. Därför att de gör det bara gånger 10, inte gånger 100%. 4000 säger de, nah, det är fel ändå. Därför att vi måste ta bort 100% då. Det gamla värdet då. Så den har ökat med 3900. Den har ökat till 4000 om man säger så. Oj, förlåt, det prasslar för mycket nu kanske. Ja. Så vad är det? Vem har rätt? Ja, kaffeägaren kanske har rätt. Vi antar att man får. Så kaffeägaren hade rätt. Det är 3900%. Inte 4000, inte 400. Så.